Skulle ofärden då komma till våra landamären, skall förvisso det svenska folket visa sig mäktigt att värna det för oss dyrbaraste av allt, Sveriges frihet och oberoende. Erfarenheterna från första världskriget fick svenska staten att förstå vikten att vara väl förberedd innan en kris uppstår. Bergrum fyllda med vapen och olja byggdes runt om i landet. Men ett lands förberedelser inför ofred kräver mer än så. För nu behövde även myndigheter se över sin beredskap. 1939 flyttade Sveriges riksbank in i Stadsparksberget i Jönköping och snart följde fler myndigheter efter och berget växte. Nu kliver vi in i grottan som ger en historielektion i beredskapsarbete, där var och en kände sitt ansvar. Efter 1930-talets nedrustning så var helt klart Sveriges försvar i behov av upprustning, och vissa påstår att Per Albin Hansson ljög om att Sveriges beredskap var god under sitt beredskapstal på Skansen i augusti 1939. Men grottan i Jönköping kommer att bevisa motsatsen. Att försvara sitt land är inte bara militärens uppgift. Den civila beredskapen är fundamental för att överleva ett krig. Vilket det här välbevarade bergrummet vittnar om idag, där både civila myndigheter och militären samverkade för att göra Sverige redo för krig. För att skydda viktig egendom för totalförsvaret från att förstöras eller hamna i fiendens händer under ett krig kunde beslut fattas om att flytta det här till säkrare platser. Det här kallades för undanförselplaner. Det handlar inte bara om förnödenheter som livsmedel och djurfoder och annat, utan även om värdepapper och andra värdeföremål. Stadsparksberget, eller grottan som den kallades av de som arbetade här inne, bär på en fascinerande historia. För här har både rikets regalier och guldreserven förvarats. Men bergrummet byggdes ut och fler beredskapsfunktioner tillkom, men mer om det lite senare i avsnittet. Jönköping ligger geografiskt strategiskt bra till i Sverige, långt ifrån kusterna men gott om vägar och järnvägar. Staden är dessutom en sjudande industristad med skog och trä som bas. Här i Jönköping fanns även krigsviktiga industrier som hylstillverkning och ammunitionstillverkning på flera olika platser. Så att Jönköping var en viktig stad, det råder det ingen tvekan om. Ni som har hängt med kanalen ett tag har säkert inte missat avsnitten om de utländska örlogsbesöken här i Sverige. Och nu vill jag tipsa om ett spel som jag verkligen har fastnat för, som kombinerar både militärhistoria och episka sjöslag. Så gillar du historia, strategi och teamwork, ja, då är det här spelet garanterat för dig. World of Warship är ett strategiskt teambaserat krigsspel där du får uppleva episka sjöstrider med historiska örlogsfartyg. Här kan du ta kontroll över mer än 650 historiska fartyg från 13 olika nationer och ge dig ut i strider på öppet hav världen över. I spelet finns 5 olika skeppsklasser att välja emellan: jagare, kryssare, slagskepp, hangarfartyg och till och med ubåtar. Varje klass har sin egen spelstil och erbjuder en unik spelupplevelse på slagfältet. Med fantastisk grafik och dynamiska kartor samt variationsrika väderförhållanden som påverkar striderna känns varje match unik. Men det bästa av allt, spelet är helt gratis för PC och finns även tillgängligt för konsoler. Ladda ner World of Warships gratis till PC nu genom att använda min kod i avsnittsbeskrivningen. Som förstagångsspelare får du exklusivt välkomstpaket med 500 dubloner, 7 dagars premiumkonto, 2 miljoner krediter, ett nivå 4-skepp och uppgradering till befälhavare nivå 6. Det här spelet är verkligen en pärla och jag kan varna er redan nu. Spelet är otroligt beroendeframkallande. Så passa på nu och ladda ner World of Warship gratis till PC idag, så seglar vi mot segern tillsammans. Ett stort tack till World of Warship som sponsrar videon.
Jönköpings stadspark, som har över 100 år av historia, är belägen på en höjd med en fantastisk natur. Här finns även friluftsmuseum och fotbollsanläggningen Stadsparksvallen som besöks av många Jönköpingsbor under åren. Men få människor vet vad som pågick i berget, för djupt inne i Stadsparksberget bedrevs flera verksamheter samtidigt med uppgiften att upprätthålla en viktig del av Sveriges beredskap när krigshotet var som störst. 4 olika verksamheter pågick samtidigt inne i grottan. Bombsäkert valv för Riksbanken, luftbevakningscentral för militären, luftskyddscentral för civilförsvaret och bankvalv för företag och myndigheter. Men nu tar vi det från början. I mitten av 1930-talet fanns det flera troliga scenarier där Sverige kunde dras in i konflikter med andra länder. Tyskland och Sovjetunionen framstår som tydliga kandidater och i slutet på 30-talet blev det internationella läget allt mer problematiskt. Den militära upprustningen pågick på olika sätt, som att bygga upp bergrum för att skydda drivmedel och ammunition. Värn grävdes runt viktiga försvarsobjekt och kustartilleriet flyttades längre ut i skärgården. Men det var inte bara den militära beredskapen som stärktes. För nu började även myndigheterna se över sin beredskap. Det ekonomiska försvaret såg också som en viktig del av beredskapen och totalförsvaret. Erfarenheterna från första världskriget ledde till slutsatsen att hela samhället måste engageras för att säkerställa tillgången till strategiska varor och för att upprätthålla ekonomiska transaktioner och handel under ett krig. Risken för panikartad utveckling på den svenska marknaden ansågs vara väldigt hög med omfattande kapitalutströmningar och brist på mynt och sedlar. Men framförallt måste Riksbanken se till att betalningsmedel även fungerar under ett krigshot eller krig. Tysklands anfall mot Norge motiverades av 2 saker, sjöstrategiska och ekonomiska anledningar. Att ta kontroll över ett lands guldreserv var viktigt eftersom Tyskland var beroende av guldet som betalningsmedel för internationell handel under andra världskriget. Guld har länge använts som betalningsmedel, särskilt under oroliga tider och krig, då guld har varit det enda betalningsmedlet som accepterats överallt, oberoende av gränser. 1938 var Riksbankens guldbehållning 285 ton. En stor del av guldreserven förvarades utomlands och i takt med att kriget växte i Europa under 40-talet flyttas mer och mer guld till USA, Sydafrika och Kanada. I Sverige förvarades cirka 70-90 ton av guldreserven på flera olika platser i så kallade bombsäkra valv, belägna i Boden, Karlsborg, Malmö och Stockholm. Samtidigt inleddes processen med att etablera ytterligare ett bergrum. Flera platser utreddes och ett av kraven var att det skulle finnas ett befintligt riksbankskontor på orten. Utredningen resulterade i 2 olika förslag, Skövde och Jönköping. Billingen utanför Skövde ansågs dock ligga för långt bort från stadens centrum, vilket ledde till att Jönköping valdes. Närheten till befintlig infrastruktur som vatten, avlopp, el och transportmöjligheter prioriterades vid etablering av bergrum på den här tiden, allt för att spara våra skattepengar. Under hösten 1937 ansökte Sveriges Riksbank att få bygga ett bombsäkert valv i Stadsparksberget i Jönköping. Och 1938 startade utsprängningarna av berget. Man borrade oftast på dagarna och sprängde på nätterna, och i början av december 1939 var anläggningen klar. Bergrummets yta var ursprungligen 800 kvadratmeter som sen skulle byggas ut till sammanlagt 2300 kvadratmeter. Bergrummet byggdes främst för säker förvaring av guld och andra värdepapper. Därför fanns inga bekvämligheter som övernattningsmöjligheter. Endast toaletter och tekniska installationer som värmepanna och reservkraft fanns.
Trots att det här var ett hemligt projekt lyckades lokaltidningen avslöja bergrummet och funktionen. Den 30 november 1939 anföll Sovjetunionen Finland och beredskapen höjdes avsevärt i Sverige. Riksbanken beslöt därför hastigt att flytta en hel del av guldreserven som förvarades Bodens fästning med tågtransport nu till det nybyggda bergrummet i Jönköping på ett säkrare avstånd från kriget i Finland. Den ytterst hemliga transporten skedde under sträng sekretess. Endast ett fåtal personer inom Riksbanken var inblandade. Transporten genomfördes med postbilar, eskorterade av poliser och dessutom hade Riksbanken sina egna beväpnade vakter i speciella mörkblå uniformer. Förvaringen av guldreserven i Jönköping blev kortvarig. När den tyska krigsmakten invaderade Danmark och Norge den 9 april 1940 flyttades guldet till andra depåer runt om i Sverige. Under andra världskriget mottog Riksbanken cirka 30 ton från Nazityskland som betalningsmedel, varav 5 ton transporterades till Sverige. Guldet bestod delvis av plundrat guld och förvarades främst utomlands, men även mindre mängder förvarades i Sverige. Men den ärofyllda statusen som berget fick genom att förvara guld slutade inte där, för rikets mest symboliska föremål har också förvarats i grottan. Nyckeln, spiran, kronan och äpplet är Sveriges huvudregalier. Under 1900-talet hade Riksbanken uppgiften att förvara de här föremålen på ett säkert sätt, där de inte användes av kungahuset i Stockholm. Men när kriget bröt ut i Europa beslutade man att flytta regalierna från huvudstaden till en säkrare plats, och grottan i Jönköping ansågs som vara den mest lämpliga. Karl XIV:s krona och spira skulle dock fortsätta att finnas kvar i Stockholm för ceremonier och riksdagens årliga öppnande. Äpplet, nyckeln och Gustav Vasas svärd och 24 andra riksregalier fick ett eget rum i berget där de låg säkert i förvar fram till andra världskrigets slut, då krigshotet hade avtagit. Att det skulle bli brist på mynt och sedlar under ett krig ansågs vara högst troligt, och beredskapsåtgärder togs fram för att trycka upp speciella krigs- och beredskapssedlar som skulle kunna användas om Sverige blev inblandat i ett krig. Att skapa ekonomisk kaos i ett land som ockuperas av främmande makt är inte ovanligt. Det här kan göras bland annat genom att trycka upp falska sedlar som sprids och skapar obalans i landet. Det här scenariot skulle kunna hanteras med provisoriska betalmedel som tryckts upp i förväg och kan aktiveras vid behov. Under andra världskriget fanns en oro att enkronorna skulle ta slut. Brist på silver och hamstring av pengar var anledningarna, och förberedelser för att trycka upp speciella enkronesedlar inleddes. Tryckerier i Jönköping fick i uppdrag att producera så kallade krigssedlar med valören 1 krona. Totalt trycktes omkring 2 miljoner sådana här sedlar, varav en del förvarades i 2 utrymmen i Stadsparksberget fram till slutet av 70-talet. Även tryckplåtar för sedelpressarna förvarades i berget som en del av beredskapen. Beredskapssedlarnas historia fortsatte med ökad intensitet under kalla kriget. Fler valörer trycktes och förvarades i berget här i Jönköping. Planer på att inrätta ett krigstryckeri för sedlar i ett bergrum i Lindesberg blev dock outförda. Man övervägde även att omvandla en gruva i Ludvika till ett krigstryckeri, men inte heller blev det här någon verklighet. Det här var inte enda gången man planerade att konvertera en gruva för beredskapsändamål. 1948 stod Härsbacka gruva redo och lagrade 200 000 kubikmeter olja som en del av beredskapsplaneringen. Vill du veta mer om beredskapslagringen i Härsbacka finns ett avsnitt tillgängligt på kanalen. Länk finns i beskrivningen av avsnittet.
Att trycka upp massvis med beredskapssedlar var enklare sagt än gjort. Riksbankens egna tryckerier skulle inte räcka till och de tidigare privata tryckerierna ansågs nu vara för riskabelt. Så man vände sig västerut till London och tryckeriet Thomas de la Rue som fick uppgiften att trycka upp beredskapssedlarna. Sedlarna levereras till olika säkra depåer i Stockholm i bergrummet under Skansen och här i Stadsparksberget och i dedikerade bankvalv i Boden och Karlsborgs fästning samt på ytterligare ett par ställen runt om i Sverige. Sammanlagt förvarades 1000 trälådor med beredskapssedlar här i grottan i Jönköping och i mitten av 80-talet tömdes alla beredskapssedlar från Stadsparksberget och eldades upp tillsammans med de sedlar som fanns på de andra platserna runt om i Sverige. Under 90-talet pågick planer att återinföra beredskapssedlar. Den här gången skrotades dock planerna rätt så snabbt. Framförallt eftersom kopieringstekniken hade utvecklats tekniskt och det skulle vara enkelt att förfalska sedlarna. Vid en kris eller ett krig skulle Riksbanken då istället öka produktionen av sedlarna. Strax söder om Riksbankens entré döljer sig en betydligt mer diskret ingång in i berget. Men det som gömmer sig bakom dörrarna är desto mer fascinerande. Stadsparksberget är en anläggning med många olika funktioner och vi ska strax upptäcka den andra verksamheten. Samtidigt som den ursprungliga delen på 800 kvadratmeter som användes av Riksbanken byggdes anläggningen ut söderut med ytterligare 1500 kvadratmeter. Och det vi ser nu är en så kallade ledningsrummet för en luftbevakningscentral, LFC. Man kan säga att det fanns cirka en LFC i varje län, men inte alla var placerade i bergrum som här. En del kunde finnas i källare eller under kommunhus eller skolor. Jönköping var en krigsviktig industristad och troligtvis extra utsatt för ett luftangrepp och därför hade man i behov av en skyddad anläggning. Idag tar vi våra radarsystem för givet, men under andra världskriget fanns inte den här tekniken tillgänglig. Vår förmåga att upptäcka och rapportera fientligt flyg baserades istället på informationsupphämtning via kikare, telefonsamtal och blanketter. Visserligen var flygplanen långsamma, men det kunde ta upp till 10 minuter från upptäckt till luftvärnsbekämpning. Och här inne i grottan skulle all information samlas och bearbetas och styras. Och hit kom informationen då från en mängd olika så kallade luftbevakningsstationer. Det här var oftast enkla torn eller andra höga byggnader där luftbevakare hade god utsikt samt hörsel och rapporterade vidare in till luftbevakningscentralen här i berget via telefon. Flygplanen blev allt snabbare och manuella observationer var både tidskrävande och ineffektiva. 1948 tog flygvapnet över luftbevakningen från arméförvaltningen och efter ett tag så blev den moderniserad med det nya radarsystemet PJ-21. Luftbevakningscentralen i Jönköping blev snabbt omodern och de sista övningarna här inne genomfördes i mitten av 50-talet. Uppvärmningskostnader och elförbrukning delades lika mellan myndigheterna i berget med rörliga kostnader noggrant separerade och egna förbrukningsmätare för varje funktion. Den här delen av Stadsparksberget är förmodligen helt unik i Sverige. En fullständigt bevarad luftskyddscentral, komplett med originalinredning, telefoner och blanketter. Det är som tiden har stannat här inne. Det känns faktiskt som personalen när som helst skulle kunna återvända.
Här inne i berget förvarade Jönköpings kommun historiska kartor och ritningar efter att bergets ursprungliga funktion hade upphört. Kommunen hyrde även ut andra delar av berget till företag med långa hyresavtal, vilket innebar att anläggningen fortsatt varit i drift i många år under översyn, vilket har räddat inredningen från mögel och förfall. En luftskyddscentral var en säker kommunal ledningsplats där stabspersonal inom luftskyddet samlades för att leda och samordna insatser i det civila samhället vid kris- eller krigssituationer. Luftskyddscentralerna och skyddsrummen runt om i Sverige lydde under Luftskyddsinspektionen som senare blev civilförsvaret under den senare delen av 1900-talet, som vi idag känner igen som MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Här fick man leda och fördela insatserna för att se till att hela samhället fungerar i krig, som att rapportera in antal skadade, leda insatser för att upprätthålla viktig infrastruktur som vatten, elkraft och så vidare. Mindre kommuner runt om Jönköping rapporterade in till luftskyddscentralen, även kallad huvudcentralen senare. De här kallade distriktscentraler och fanns oftast i bergrum som exempelvis i Huskvarna och Norrahammar. Distriktscentralen i Huskvarna med kodnamnet Tuppen är idag plomberad och ligger på baksidan av en villaträdgård. Senare byggdes den om till en stabsplats för FRA, men det är en annan historia. Här inne satt 12 människor, oftast kvinnor, och tog emot informationen och skickade vidare den med rapportblanketter via ett rullband där informationen bearbetades och skickades vidare till ordonnansrummet. Den högsta officeraren hade på grund av sekretessskydd ett helt eget rum. Övningar skedde regelbundet i luftskyddscentralen, för Jönköping var en regementsstad med en stor vapenindustri, för här gällde det att vara väl förberedd om ett luftanfall skulle ske. Många av bergrummen som byggdes i Sverige under och strax efter andra världskriget byggdes i all hast och blev kortlivade på grund av fukt samt nya, större hot som atomvapen. Och i mitten av 1960-talet stod den nya civilförsvarsanläggningen Tumlaren klar söder om Jönköping. Stadsparksbergets fjärde funktion är helt enkelt ett gigantiskt kassaskåp där myndigheter, företag och organisationer kunde förvara värdehandlingar säkert i oroliga tider. Precis som Riksbanken började sitt beredskapsarbete med att flytta guldreserven hit, började även näringslivet se över sina värdepapper. Ingen visste vad som skulle kunna hända om tyskarna startade krig i Sverige, och därför måste dokument säkras genom undanförsel till säkrare förvaring under orostider. Valven hyrdes ut av Jönköpings stad och flera olika banker hyrde utrymme i berget. SE-banken disponerade hela 180 kvadratmeter där det även fanns fasta arbetsplatser med skrivbord, telefoner och räknemaskiner. Bankvalven och bankfacken användes bland annat som förvaring av viktiga dokument och värdepapper, exempelvis som obligationer och aktiebrev. För under mitten av 1900-talet ägdes aktier främst av banker, försäkringsbolag och svenska familjedynastier.
Ägarskapet av aktier och företag var mest koncentrerat till ett fåtal personer och med rådande osäkerhet i Europa, präglad av krigsfara och krigstillstånd, ville man verkligen inte att de här dokumenten skulle hamna i orätta händer. Avtalen för att hyra plats i Stadsparksbergets bankvalv sträckte sig över lång tid. Vissa avtal löpte upp till 49 år och så sent som 1999 löpte det sista kontraktet ut med Svenska Frimurarorden som hade hyrt plats sedan andra världskrigets utbrott. Frimurarna har alltid varit noga med att kurera sina arkiv och var dessutom ett mål för Tredje riket. Och grottan här i Jönköping skulle säkerhetsställa arkivens existens. E.A. Rosengren var ett svenskt företag som grundades av Edvin Albert Rosengren i Göteborg och specialiserade sig på tillverkning av värdeskåp och kassaskåp. Men det var inte bara kassaskåp man producerade utan även pansardörrar, bland annat till arméförvaltningens tyg- och materialförråd. Dessutom exporterades en hel del till Ryssland innan första världskriget. Rössels kassaskåpsfabrik, grundad av Frans Theodor Rössel i slutet av 1800-talet, utrustade bankvalv i Sverige och försåg med precisionstillverkade dörrar och lås. Kassaskåpen från Rössel ansågs vara de bästa som fanns att få. Företaget upphörde så tidigt som 1920, så troligt att många av de kassaskåp som finns här inne i grottan har haft en annan placering tidigare. Fortfarande är vissa bankfack låsta än idag. Kanske med ett innehåll som en gång var ovärderligt, gömt och skyddat under en tid av krigshot. Bergrummet i Stadsparksberget är en tidskapsel som visar att Sveriges beredskap faktiskt var god och blev ett unikt exempel på hur myndigheter och näringslivet samverkade i en gemensam strävan att bygga upp en motståndskraft och skydda rikets intressen framför allt annat. Som alltid, tack för att du tittade. Skulle ofärden dock komma till våra landamären, skall förvisso det svenska folket visa sig mäktigt att värna det för oss dyrbaraste av allt, Sveriges frihet och oberoende. Ladda ner World of Warships gratis till PC nu genom att använda min kod i avsnittsbeskrivningen. Om du vill veta mer om Sveriges krigsindustri finns en serie i 5 delar. Länk finns i beskrivningen av avsnittet.